Hej och välkommen tillbaka det här är Annika och Graham. Vi ska gå igenom eh, jämförelsepriser. Det är jätteviktigt därför att när mina barn var små så de tycker att det här paketet är billigare med det andra, jämfört med det andra paketet. Utan att titta på kilopriset eller literpriset eller styckepriset. Men nu när de har blivit stora så tänkte de att ja, just det. Vi måste titta på kilopriset. Så om du, har, om du vill spara pengar Du kan köpa två likadana produkter, olika kanske eh, företag som har tillverkat dem. Samma eh, kvalitet till exempel men de har, den ena är ju mer känd, mer känd än den andra så förmodligen du kommer att köpa dyrare för den mer kända, kända märke eller den, än den andra. Så för att jämföra dem om du inte gillar att köpa den märke kläder till exempel eller märkes, allting märkes Det är bra om du kan jämföra. Okay? Så om vi tittar på några exempel nu då här. Bestäm kylpriset då 400 gram kostar 36 kronor. Det finns olika sätt att göra det här. Jag ska göra på olika sätt så att du ser. Ett sätt är att göra en ekvation. Jag vet att du har inte gått igenom ekvationer än eller algebra. Men jag är säker att när du har läst årskurs 9 uh, matematik så ni har gått igenom att, uh, algebra och ekvationer så jag gör här ändå. Så det betyder att jag har om vi pratar om, om 400 gram Det är ju samma sak som 0,4 kilogram och det kostar ju 36 kronor. Om, om jag vet ett kilo till exempel 0,4 multiplicera med ett kilo eller x kilo det kostar lika med 36 så kan jag bara dividera båda med 0,4 0,4 så har jag x är lika med då har jag 90 kronor per kilogram. Okay. En annan sak är att du ska göra så här att några av mina elever gör så här. Jag har 0,4 kilogram Motsvarar 36, 36 kronor. X kilogram eller 1 kg inte x kg. 1 kg motsvarar vadå? Då. då kan man göra på det sättet. Okay. Så kan man göra så här. Så, som en uh, proportionalitet kohund då proportion uh, x genom 36 eller lika med 1 genom uh, 0,4 så Om du multiplicerar båda led med 36 som du brukade göra så kommer du få x är lika med den här blir 1 nu, så är det lika med 36 genom 0,4 så ser du att det blir exakt samma som vi har haft innan. Okej. Okay. Eller ett sätt, några också gör så här, 0,4 kilogram motsvarar 36 kg. Men jag vill göra den till 1 kg. Vad jag ska göra så multiplicerar jag här med 2,5 så får jag 1 kg. Så om jag skulle multiplicera den här också med 2,5 så får jag 90 kronor. Det här är kronor, inte kilogram. Kronor. Så det finns olika sätt att göra. Det är upp till dig hur du, hur du vill göra. Okay. Då tittar vi på den här. En påse te äh, väger 1,6 gram. En förpackning med 20 gram. En 20 påsar kostar 24 kronor. Som vi skulle göra. Hur mycket kilopriset är den som vi ska titta. Så vi ska 20 äh, påsar multiplicerat med 1,6. Så har vi 32. Då är det 32. Äh, 320 egentligen men 32 gram. Eller om vi dividerar den med 1000 så har vi 1, 2, 3. 0,032 32 kilogram. Okej. Okay. Så nu är det Kostar 24, så 0,032 Kilogram kostar 24 kronor. Hur mycket kostar ett kilogram då? Det vet vi inte. Så vi kan göra så här x genom 24 multiplicerar med 1 genom 0,032. Så får vi multiplicera med 24 där, multiplicera med 24 Så har vi, om vi dividerar 24 med 0,032 24 dividerar med 0,032 så får vi 750 kronor per kilogram. Men vi kan göra det också med ekvation. Vi har Vi har 0,032 multiplicerat med X är lika med eh, 24. Så om vi dividerar både led med 0,032 0,032 så får vi X är lika med 750 kronor per kilogram. Så det är ju väldigt dyr så om det är okej okay nu för dig att gå vidare så går du till sidan 86 och 87 och titta på 4074 till 4080 och lösa de uppgifterna. Okej okay? och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!